Slussen byggs om på grund gamla bron var i väldigt dåligt skick, så skulle inte hålla så många mer år. Och då behöver vi någonting som kommer vara mer hållbar. Och också att vi behöver öka kapaciteter för avbordning för att säkra dricksvatten. När man jobbar med grundläggning, man ser egentligen inte sin slutprodukten eftersom den täcks av någonting. I detta fall det är guldbron, vilken jag tycker absolut är jättevackert och spännande. Men det som jag ser som grundläggare, det är de 300 pålar under som vi har monterat över flera månader. Vi använder SSAB stål- och rorspålar. Vi har monterat över 60 km. Vi har valt de pålar på grund av deras hög kvalitet och låg ekvivalent. Och det är viktigt för oss eftersom vi skarvar pålar med svetsning. Det finns många anledningar varför vi har valt just SSAB stål- och rorspålar. En av dem är priset, andra är kvalitet och tredje är säkra leveranstider. Så jag skulle säga väldigt bra samarbete just med SSAB och jag hoppas den kommer att fortsätta.